Du är mycket varmt välkommen att vara med i studiet av Efesierbrevet. Vi är i det första kapitlet och från vers 15. Den inledande delen som handlar om apostelns välsignelsebön och glädje över vad som har hänt med människan i Jesu Kristi försoningsverk. Det avslutas med att vi ska bli friköpta och Gud ska få vår pris och ära tillbaka. Och då kommer han nu in här i den 15:e versen på det som gäller hans uppdrag till de kristna i Efesos. Och då är det inte bara Efesos platsen utan det församlingar som fanns i hela området. Och då säger han så här: i glädje, jag upphör aldrig att tacka Gud för er när jag nämner er i era böner. Sedan jag har hört om er tro på Herren Jesus och er kärlek till alla de heliga. Tro och kärlek i förening, det är en kraft, kan jag lova. Det som tyvärr sen blir en av den kristna rörelsens, Jesusrörelsens svåra dilemma, det är att kunna leva i tro och kärlek. Och redan faktiskt i Nya Testamentets brev, inte minst av Paulus då, märker man ju att det är spänningar, inte minst mellan Paulus och apostlarna i Jerusalem. Men hur som helst så kommer de till en gemenskap och de övervinner svårigheterna, även om det tidvis är ganska bekymmersamt i arbetet. Man är tveksam från början vem denne Paulus egentligen är. Han som har förföljt församlingen och han som är en gammal farisé. Men det ska visa sig att han är äkta. Efter det att han hade kommit till tro på Jesus så försvinner han 3 år i Arabien. Var är detta? Ja, det ska vi återkomma till lite senare. Men nu har han inledningen av det här brevet kommit fram till. När jag nu har beskrivit vad det är Gud har gjort genom Jesus i hans försoningsverk. Då, det är därför jag aldrig upphör att tacka Gud för er. Och så säger han i vers 17. Jag ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er en vishetens och uppenbarelsens ande som låter er få kunskap om honom. Och det är precis det som jag ber om varenda dag. Jag ber att Gud ska ge oss en vishetens och uppenbarelsens ande. Han har redan talat i första kapitlet, eller inledningen i den 8-9 versen, om att det finns vishet och klokhet och den har uppfyllts i Kristus. Och nu ber han här att vishetens och uppenbarelsens ande ska ge kunskap om honom. Tacksägelsen och glädjen över att man hör om deras tro går nu över i en förbön. Det är apostelns hjärta för de kristna. Jag kan tänka mig att han har hört ett och annat om de kristna i Efesusområdet. Det är ju hedna kristna i den romerska världen. Ganska tumulta samhällen i vissa stycken. Det fanns fristäder där som innebar att man kunde komma som rymling och som våldsverkare, till exempel till Korint. Därför att det var en fristad. Och när man nu får höra evangeliet så blir man alltså en omvänd hedning och blir kristen och börjar tro på Jesus och blir döpt och kommer med i gemenskap. Men det var inte alltid enkelt. Och därför ber Paulus nu ett hjärtats bön. Det är apostelns hjärta som talar. Jag ber verkligen att ni ska få del
av vishet, andens vishet och andens uppenbarelse. Det grekiska ordet är apokalyps. Och då brukar vi ju tänka mest på uppenbarelseboken. Och då tänker sig många så här att ja, men jag är nog inte profet. Men det är inte det Paulus talar om här. Utan han talar om en uppenbarelse, en apokalypsios som tränger in i ordet. Som tränger in i ordet. Och så liksom kryddar han denna förbön med att säga något som är oerhört märkligt. Må han ge ert inre öga ljus. Så ni kan se, så ni kan veta, står det, vad hans kallelsehopp är, står det i grundtexten. En inre medvetenhet om vad är min kallelse? Vad är mitt uppdrag? Gud kallar varje människa enskilt och suveränt. Det visste Paulus. Det undervisade han om. Det lärde han. I synagogorna, de som var öppna för evangeliet. Nu är det ert uppdrag att förvalta detta evangelium så att de som lyssnar blir delaktiga av uppenbarelsen. Och därför avskiljer man så kallade presbyteroi, äldste. Det är inte bara för att man ska ha en plats. De skulle läsa ordet. De skulle utlägga ordet. Och de skulle vaka över ordet. Så att folk fick veta vad handlar det här om. Vad är det för kallelse som Gud har gett oss? Vilket arv som är härligt och rikt har han gett oss. Och här står det egentligen tydligt vilken härlighet och rikdom som finns i det heliga. Det svävade inte som ett moln bland de heliga som Bibel 2000 har uttryckt. Utan det är i det heliga. Det är i oss som andens liv lever. Det är där som ordet ska förvaltas. Och bli uppenbarat. Ordet Sofia betyder ju vishet. Det är ett ganska vanligt egen namn säkert i alla våra nordiska länder och även i andra språk. Naturligtvis, det kommer ju från grekiskan. Och det betyder den visa. Och vishetens ande, uttrycket förekommer 51 gånger i Nya testamentet. I alla de tre första evangelierna, men inte Johannes. I den hebreiska bibeln förekommer uttrycket vishet mer än 150 gånger. Vishet och visdom är en utmärkande egenskap för Gud. Och Jesus är visdomens inkarnation, menar professorn Oskar Skarsaune. Han har skrivit en bok som heter Inkarnationen, myte och faktum. Som kom ut 1988. En utomordentligt viktig bok för oss att förstå Jesu självsyn. Och Paulus talar ju också om att han är visheten. Men den visheten kan vi få del av. Inte vishet, inte bara vis och klok i mänskligheten, utan att äga en andlig vishet. Det är väldigt viktigt. Smaka på det en stund, ska du få känna vad det betyder att låta detta få smälta och bli en del av min bön och mitt vittnesbörd och mitt liv. Man behöver inte spela teater. Man behöver inte lära sig uttryck och sentenser för att ha någonting att säga. Men att läsa och studera ordet ger en vishet som är märklig och stark. Ordet uppenbarelse, ande av uppenbarelse, det förekommer bara 20 gånger
i Nya testamentet. Men det är ett kraftigt ord, för det betyder att avtäcka, att avslöja någonting. Och ni vet att det är ju en del av profetians ande för övrigt, som Paulus tar upp i första Korinthierbrevet. Så börjar han sin förbön, och så kommer han vidare då, att han vill att vi ska förstå hur väldig den styrka är i oss som tror, alltså vilken kraft som finns i oss. Ni vet att det fanns ju på den tiden, liksom idag, en känsla av att man, ja, men jag är bara en enkel människa och jag kan inte åstadkomma så mycket. Då säger Paulus, det är precis tvärtom. Det är sprängkraft i det ord som Gud har gett åt oss genom Jesus. Och så säger han att samma styrka för oss, eller i oss som tror, samma oerhörda kraft har han i sin makt använt. Alltså här använder han uttryck som liksom bygger på vad det är för sprängkrafter som har låtit Kristus uppstå. Samma oerhörda kraft som han med sin makt lät verka i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himmelen. Enorma krafter. Jag hörde en predikant som vid något tillfälle sa: här är faktiskt Paulus inne på ett ämne som handlar om en dimension som har att göra med sprängkrafter av atombomber jämfört med idag. Det är Guds skaparkraft som verkar i Kristi uppståndelse. Och så kommer inledningen på det som ska bli vid tre tillfällen Paulus undervisning av den andevärld som vi är omgivna av. Denna oerhörda kraft, denna seger, detta Kristus är uppstånden. Jag kan tänka mig att den stunden när Jesus stiger upp ur dödsriket och när gravstenen rullas bort och ljuset lyser ut ur den tomma graven och Jesus stiger ut därifrån. Då, i min fantasi, och jag tror inte att den är så tokig faktiskt, så är det en lovsång i himlen som pågår än. En sån sprängkraft. Men i en osynlig värld för oss. Han stiger upp, uppstår från de döda och sätter honom på sin högra sida i himlen. Och så kommer det: högt över alla härskare, makter och krafter och herravälden. Över alla namn som finns att nämna, såväl i den tiden som är nu, som i den kommande. Allt lade Herren Gud, Fadern, under Jesu fötter, sina egna fötter. Och han som är huvud över allting gjorde han till huvud för ecclesian, för kyrkan, för den kristna gemenskapen, för sin kropp, fullheten av honom som uppfyller allt. Här räknas de upp som sen kommer att bli mer genomgående behandlade i det sjätte kapitlet, alla dessa makter. Högt över alla härskare, makter, krafter och herravälden. Vi har ett bekymmer idag i västvärlden. Bekymret är att vi filosofiskt sett och även teologiskt har gjort vårt system tillslutet. Det är som att vi lever i en bubbla och den eviga världen, i värsta fall är det fantasier, eller i många fall är det synen på att man i den här tiden hade synen på ifrån
den grekiska filosofin med olika demoner och makter som verkade. Men går man till Asien där jag har predikat en del. När man talar om den omgivande andevärld som stör oss. Där har man inga svårigheter att förstå det. Ja, men de är ju så primitiva. Nej, inget sånt. Säg inte till människor att de är primitiva. De är inte primitiva. De är väldigt känsliga för Guds ande. Och de är mycket medvetna om vad det är för spel som ondskans andemakter bedriver. Det är två världar som lever, eller ska vi säga tre världar som lever i någon slags inre yttre kamp. Det är Guds riket med sin härlighet som har tagit boning i oss och vårt bestämmande. Jag kan bestämma hur mycket jag vill att Gud ska påverka mig. Så den ena makten är Guds härlighet, allt det fantastiska vi talar om här. Det andra är mitt eget beslut. Människan fick en fri vilja. Vi frihet fick att bo här, gå och komma, sjöng vi på 70-talet. Men däremot, den här ondskan verkar vara svår att identifiera, därför att det ligger någonting i detta Jesusord som Paulus gång på gång återkommer till här utan att säga att det precis är ett Jesusord. Och det var är tron. Han gläder sig över tron de har här. Oh, den tro som ni har där. När jag hör talas om ett tro på Herren Jesus och kärleken till det heliga. Han kommer tillbaka till detta med tron ett par gånger till inom de närmaste verserna här. Men den här tiden var medveten om, eftersom Jesus har uppenbarligen haft samma förhållningssätt till den onda andevärlden som apostlarna kommer att ha, så konstateras det att där var man medveten om att det fanns en annan påverkanskraft utanför det vi ser. I honom som ger oss allt med sig själv. Men han ger också inledningen till det som vi brukar kalla den andliga krigföringen. Den kommer tillbaka i andra kapitlet, i tredje kapitlet, i fjärde kapitlet någon vers. Men framförallt i det sjätte kapitlet. Det hade varit en av de stora attackerna av IS i den kristna världen i Mellanöstern för någon månad sedan. I ett program på TV berättade en syrisk ortodox präst som har lyckats samla sin församling till att fira påskdagens glädjeämne, Kristus är uppstånden. Men utifrån att Jesus lever, fast vi lever i denna hemska värld. Jag vet inte om du kanske såg det programmet, men där såg jag någonting som var oerhört smärtsamt att se. Och det var hur svårt det var för den kristna gemenskapen där borta i den lilla kyrkan, sönderbombad till en del, att i verklig vanlig mänsklig glädje får lovprisa och lovsjunga den uppståndne. Det var en mörk och dyster värld att sjunga lovpris och ära. Men det tårar som rann ner för kinderna på de som bad, lyssnade på prästens liturgiska sång eller hörde evangeliet läsas, fylldes av blandningen av dödens närvaro och livets okränkbarhet. Det var som att jag såg någonting i dessa människor när kameran liksom svepte över dem.
han som har övervunnit ondskan och döden är större än det dödens krafter som verkar och har tagit så många av våra medmänniskors och familjers liv. Därför kunde man kanske sjunga: vi lovar dig, vi prisar dig, du uppstående. Och vi ber dig, lär oss att vandra. Amen.